5, 4, 3, 2, 1, kör! Lycka till allihopa! Jag tycker det finns för få tuffa löpartävlingar i Norrbotten och det här ska, tanken ska vara en tuff tävling i bergsmiljö men som ändå är inte för tuff för att folk ska våga ställa upp i den om man säger så. Men nu är det klart! Och här har vi första dam imorgon. Kanondag! Men du ser inte trött ut. Nej, men jag har tagit det ganska lugnt. Lugnt och kontrollerat tempo. Varför gör du det här? Ja, bra spring fråga. Spring på du. Det är kul. Jajamän, spurta på så får jag se sen vad du har för något. Imorgon eller så.